Jag kan gå så långt nu som att säga att det här är inte prioriterat just nu. Nej, men det kommer inget sånt här förslag i närtid. Vi har en coronakris just nu där vi försöker få människor att ta eget ansvar, att minska den sociala liksom, interaktionen med människor. Då kan regeringen inte nu presentera ett förslag om att avskaffa danstillståndet. Men det blir lite hycklande, för Kristdemokraterna och Moderaterna erbjöd ju Centerpartiet och Liberalerna ett avtal. Jag har ju det med här, där ni sa att ni skulle avskaffa värnskatten. Så att sitta här i studion och säga att det här skulle inte ha hänt i annat fall. Jo, det var Liberalernas viktigaste krav, det visste ni också om. Och det lovade ni dem. Så att spela inte teater om den här frågan. Det som hände för ett år sedan, innan vi fick en regering, det var att er budget gick igenom. Ni prioriterade igen 20 miljarder i skattesänkningar. De pengarna hade behövts nu ännu mer till välfärdssatsningar de kommande åren. Så vi vrider ju om nu politiken och satsar på det som våra fyra partier i mitten av svensk politik faktiskt har enats om. Alternativet hade ju varit att gå ännu längre till höger i politiken. Och då, du efterlyser, vad är den gemensamma visionen? Ja, vad är den gemensamma visionen mellan Kristdemokraterna, Moderaterna och Sverigedemokraterna om det är alternativet för svensk politik? Det var när inrikesminister Mikael Damberg presenterade nya lagar inom justitiedepartementets områden som träder i kraft den 1 juli som han valde att ta med sig något som man sällan ser stå framme vid podiet. Nämligen en kolaburk. Och så här sa Damberg själv om detta efteråt. Nej, det är en väl förborgad hemlighet att jag inte dricker kaffe utan dricker läsk. Men jag borde kanske inte ha det på podiet. Du, jag tänkte, jag hade en fråga. Och så tänkte jag att nej, den är ingen idé att ställa för du kommer ändå inte svara på den. Men nu i andan av att du nu avslöjade de här regeringsbesluten på torsdag. Så tänkte jag ändå att du kan ju också avslöja någonting om budgetpropositionen imorgon. Är det någonting där, apropå liksom det här att det kostar, säkerhet kostar, som du skulle vilja lätta ditt hjärta om? Nej, nej men vi presenterar hela budgetpropositionen imorgon, men nej det är det inte. Nej. Det var ett gott försök. Ja, jag tror det är viktiga frågor och hur vissa landsting har haft en enorm... Där kvinnor har spruckit när man fött barn. Och det har att göra med att personalen är så stressad. Det är det som är grejen, att man hinner inte vara med och ta emot och ta det lite lugnare. Alltså att man spricker har att göra med att bebisar är stora. Ja, men inte bara. Inte bara. Ja, för nej. Man kan göra det på olika sätt. Det är ju jätteskillnad mellan olika landsting i synen på hur många kvinnor som spricker. Och det tror jag inte bara är en viktfråga, ärligt talat. Vad roligt det hade varit om du sa det är jättestor skillnad på olika vaginor. Hur viktigt är det för er från politiken och samhället att privat näringsliv tar egna initiativ till att bidra? Jag tror det är otroligt viktigt att privata företag visar att det går och tar det här ansvaret. Men också vi som offentliga upphandlare, att vi ställer krav på hållbarhet. Här har vi minister av Sverige. Hejsan, kul att vara här. Och vad är det han ska göra? Han ska rensa. Han ska rensa. Du har fyllt på med lite snabba kalorier, energi. Mycket sånt. Jag är inte hälsofreak i valrörelser. Jag kör väldigt mycket läsk, väldigt mycket godis. Men då kan man ha högt tempo också. Men du gör, normalt sett är du hälsosam. Det är bara i valrörelser som du bryter det. Det är så här, en samhällsfråga. Ja, det är det. Ja. Går det att ha en sån här per butik, då börjar det bli mycket mer. Och då blir det ganska stora volymer direkt. Så hittar man system som fungerar. Då blir det ju, då kan det bli ganska bra allting, men ja, är det så här koder fortfarande för allting? Mm-hmm. Vad är gurka då? Kommer det? Vad blir gula? K666. Vet du att jag läste en artikel om dig här för ett tag sedan, där man jämförde dig att vara en kloning mellan en svärmorsdröm och en byråkrat från Skolverket. Kommentarer på det? Jag är nog hellre en svärmorsdröm faktiskt än en byråkrat. Men det är insidan som räknas. Varför tror du att man... Det är så? Nej, men folk är ju lite fixerade vid hur man ser ut och så. Jag får ofta höra att jag är för välkammad eller att jag har snedbena eller någonting sånt där. Men sån är jag. Jag har ju hängt här halva natten och du kom in strax innan sändning. Berätta om rummet som vi befinner oss i.
Nej, men det här är mitt tjänsterum på Näringsdepartementet. Fint, stort, men jag är inte här jätteofta. Nej, för du är oftast? Ut och reser. Reser väldigt mycket, men också mycket sammanträden och event i Stockholm. Så att, men mycket resande fot. Jag noterar röda kuddar. Är det du som har valt kuddarna när du flyttade in? Ja, faktiskt. Eller jag har fått hjälp av min fru faktiskt. För det var lite för enfärgat här, så man behöver få lite värme också. Jag tänkte vi ska värma upp med några korta frågor. Mm. Vad gör du när du inte jobbar? Familjen. Jag har 2 tonårsdöttrar. Speciellt del av livet. Ganska gnabbiga just nu. Men också väldigt roliga att prata med. De tänker väldigt mycket och funderar mycket. Gå på fotboll ibland när jag har tid. Djurgården såklart. Ja, om de spelar mot AIK, exakt. Ja. Och sen gillar jag att läsa böcker. Det är mitt stora liksom, fri när jag vill slappna av. Vad äter du till lunch? Helst snabbmat. Jag är lite primitiv i det här, så att jag gillar snabbmat. Jag gillar rejäla luncher, annars blir jag gnällig på eftermiddagen. Rejäla snabbluncher? Ja, faktiskt. Det är lite, jag har förstått att du inte riktigt köper det. Nej, det är keso och banan. Men då kommer jag till nästa fråga. När man tittar på foton över alla regeringsmedlemmar så framgår ju med all önskvärd tydlighet att du är en av de som är bäst fysisk form. Ja. Har du några tips till mig? Nej, jag tror inte jag är bäst fysiskt form. Men jag försöker röra på mig några gånger i veckan också. Spela innebandy, så jag har blivit lite skadad här nu. Men det är kul att röra på sig när man hinner. Men jag tror att jag har bra ämnesomsättning. Så att jag fuskar lite på något sätt automatiskt. Hösten 2014, du fick ett samtal, antar jag, från Stefan Löfven om frågan att bli näringsminister. Hur kändes det? Speciellt stort. Jag hade jobbat med den typen av frågor under en tid i opposition. Jag varit runt och besökt väldigt mycket företag och kände att det var här mitt drömuppdrag egentligen i regeringen. Så att jag blev väldigt stolt när jag fick den frågan. Och jag vet också att Stefan Löfven själv tycker att de här frågorna är väldigt roliga. Det är de han går igång på när han får prata själv och fundera. Så att, ja, lite ett hedersamt uppdrag. Och hur mycket förväntar man sig efter ett val? Hur mycket hade du en fast övertygelse om att det här kommer bli mitt, jag kommer få bli näringsminister? Nej, det är så mycket som ska spela med, så man får vara väldigt ödmjuk. Jag hade jobbat väldigt nära Stefan och partiledningen. Jag jobbade i partiledningen i valrörelsen, så jag kände att jag tror att jag får en roll, men man vet ju aldrig vilken roll, för det är ett stort pussel som ska läggas. Det är många smarta människor som finns, och framförallt så ska man få allting att hänga ihop i ett pussel. Så att, jag var väldigt glad när jag fick bli näringsminister. Nu har du kört 3 år som näringsminister. Vad skulle du säga är din främsta personliga egenskap som passar bra för den här rollen? Ja, men jag är snabb och jag är nyfiken. Och jag är ganska bra på att sälja Sverige också. Och det ska man vara som näringsminister. För det handlar inte bara om att vara näringsminister hemma i Sverige. Det handlar också om att ta svenska företag ut i världen. Att hänga med på främja resor. Att se till att få hit investeringar till Sverige, och det där tycker jag är roligt, för då får man också berömma svenska företag och visa hur bra de är. Och det är ett kul sätt att jobba på, men jag tror att jag är ganska snabb och nyfiken. Vad skulle din fru säga att du skulle behöva öva på i din yrkesmässiga roll? Oj, hon skulle nog tycka att jag kan bli bättre i sociala medier. Det kan du. Och hon skulle tycka att jag ibland är för optimistisk i min tidsplanering. Därför att jag har väldigt högt tempo. Och ibland kanske det inte riktigt går ihop. Men jag har blivit bättre på att följa tid när jag säger hemma att jag ska komma hem och så. Om vi nu går in i regeringen. Om jag går tillbaka till den förra regeringen, så kan jag ju tänka mig att det roligaste var säkert Göran Hägglund. Mm. Jag kan tänka mig att han var regeringens clown. Mm. Vem är roligast i dagens regering? Oj, det beror lite på. Alltså, den som absolut är roligast spontant är Alice Bah Kuhnke. Hon är ju lite halvgalen och vågar driva på. Det är jättekul. Men så finns det underfundiga. Anna Ekström är ju alltid lite klurig och sådär, så det finns en del. Lite akademisk krispighet. Ja, exakt. Lite grann så. Men det finns ju också någon som har störst lite på att prata lite för mycket. Aha, och de här vet ju om det. Nej. Eller? Ja, nej, men faktiskt, jag har ju varit i många politiska sammanhang där det alltid är någon som alltid begär ordet först och ska berätta om hur det är. Mm. Men riktigt så är det inte i regeringen. Man fattar att de andra har ganska mycket att göra, så man kan liksom inte babbla sönder mötena. Så att, nej, jag tycker faktiskt det är bättre än min erfarenhet av politiska sammanhang annars.
Ja. Du har varit med länge och redan när du tog över SSU så skrev, jag tror det var Aftonbladet, en rappare tar över SSU. Ja, det var kommentera. Det var surrealistiskt. Det var en helsida på mig och så stod det att jag skulle vara rappare som skulle ta över SSU. Det byggde någonstans på att de hade frågat vad jag gillar att lyssna på musik. Och då sa jag att jag gillar svensk rap och jag tycker det är lite kul och det är samhällskritik. Det var spännande. Och då blev jag en rappare. Jag har aldrig rappat hela mitt liv. Så att, nej, det stämmer inte. Men nu, Mikael, ska du få chansen. Nej, du. För bara en stund sedan när de skulle in här bakom mig så stoppades flera av dem. Bland annat Gabriel Wikström och Mikael Damberg av vakterna. Och detta på grund av att de inte har passerkorten in här till Rosenbad. Och vi tog ett snack med just Mikael Damberg efteråt och hörde vad det var som hade hänt. Hur kom det så att ni inte kom in här? Nej, men vi har inte fått våra inpasseringskorten till regeringen. Så att, vi fick göra våra riksdagskort istället och då gick det bra. När kommer ni få era kort hit då? Jag tror att vi får det idag. Så att jag är inte orolig. Det är omtumlande de här första dagarna. Mm. När blev det klart då att det var just du som skulle tillträda som inrikesminister? En lurig fråga. Nu har jag lite snabba hissfrågor till dig här. Ja. Mm. Det är ja eller nej som gäller. Ska förskolegrupperna vara mindre? Ja, de behöver bli mindre. Delad föräldraförsäkring, alltså kvoterad. Ja, vi måste göra någonting nästan. Ja eller nej? För det har stått still, så vi måste göra mindre. Ja. Ja, någonting. Ska asylsökande ha rätt till samma sjukvård som svenska medborgare? Vi måste ha ett tryggt sjukvård. Ja eller nej? Så då är det de som har rätt till det som ska vara. Är det orättvist med läxor? Nej, läxor kan vara bra, men man måste få läxhjälp. Herregud. Ska män få jobba i förskolan? Ja. Googlar du mig på vägen hit? Nej. Ska man få ta ut vinster i välfärden? Det ska begränsas. Ska pappor garanterat få stanna kvar över natten på BB? Om de vill. Det är väl bra om det gick att göra. Herregud. Ja. Okay. Vi ska välkomna in vår fantastiska inrikesminister, Mikael Damberg. Välkommen. Senare. Det är sådana här coronahälsor. Ja, välkommen. Tja, hej. Hur är läget med dig? Det är bra. Det är bra. Vi har inga riktiga coronaavstånd här i... Nej, du tog inte det här typ 1,5 meter. Nej, det känns lite. Men jag googlade på dig igår. Ja. Gick in på den Wikipedia-sidan. Mm. Och fick reda på att du var förbundsordförande för oss. Mm. För SSU. Och blev det 1999. Mm. Och 1999, det var året också jag föddes. Nu känner Micke sig gammal. Ja, jag är gammal. Jag var SSU-ordförande då. Jättespännande år. Men, men jag är gammal. Men det var ju skitkul att gå med SSU. Och vara lokalt aktiv och engagerad och sådär. Och liksom 1-3 så är man förbundsordförande i SSU. Och jättehäftigt. Det är på partiet. Vi blev feministiskt parti under min tid. Vi drev igen med ytterligare pappamånad. Det var ganska häftigt. Så. När blev du aktiv? Ja, men jag var inför valet 88 brukar jag säga. Så det var jättelänge sedan. Men jag gick på gymnasiet och gick med SSU och drogs med i det där och tyckte det var jättespännande. Okej, vart var du aktiv? Solna. Så att jag flyttar hem. Så att jag bor på min uppväxtgata igen i mitt älskade Bergshamra faktiskt i Solna. Så, att, så jag är tillbaka på brottsplatsen kan man säga. Spännande. Vad är ditt roligaste minne då? En av de roligaste grejerna vi gjorde när jag var ordförande för SSU, det var att vi ordnade en världsfestival i Malmö. Mm. Så SSU från hela världen kom till Malmö på Limhamnsfältet. Och det var nästan 5000 ungdomar där. Det var helt kaotiskt. Det var så mycket som hände den här veckan. Men vi hade presidenter. Så Thabo Mbeki som var president i Sydafrika flög in och var med på seminarium. Vi hade WTO:s ordförande var där. Göran Persson som var statsminister kom dit och hade seminarium med andra världsledare och sådär. Och så var det så mycket kaos. En del delegationer kom ju dit, hade glömt liksom tält och sovsäckar. Så vi fick köpa tält av Försvarsmakten och bygga upp på fältet. Fotbollsturneringar, kaos. Var det bara SSU-er eller? Ja, det var SSU-er från hela världen. Så att de var här och så... Vi hade en fotbollsturnering. Italienarna trodde vi fuskade för vårt bästa svenska lag kom ifrån förorten. Och de ville att vi skulle visa pass på alla. För att
ingen såg ut som svensk, tyckte de, i det svenska laget som vann över deras lag och sådär. Okay. Det var jätteroligt faktiskt. Det var en galen tillställning, men väldigt mycket politik, men också konserter, musik och sådär under en hel veckas tid. Har du jobbat med någonting annat än politik? Ja, men jag jobbade extra ganska mycket. Jag var flyttgubbe flera somrar, jag jobbade som montör, jag jobbade i butik. Jag gjorde massa extra ströjobb. Men sen pluggade jag på universitet och blev förvaltningsekonom. Mm. Typ blandning av nationalekonom och statsvetare. Och sen blev jag väldigt aktiv i SSU. Mm. Och så fick jag jobb i regeringskansliet. Så jag fick jobba som... Och det är inte en grej med att tacka nej till, exakt. Nej, man tackar, om man är ung, man är intresserad av politik. Mm. Och så frågade Sveriges försvarsminister om jag ville jobba som politisk sakkunnig åt honom. Det är klart, man blev... Det var spännande. Mm. Så jag har mest jobbat med politik i mitt liv. Men otroligt spännande år, inte minst i SSU. Där man... Jag har också jobbat lite som ombudsman i valrörelse. Så det är kul att jobba med att förändra världen. Om du själv får välja, vad äter du för någonting? Ja, jag är ju känd för snabbmat. Max eller McDonalds? Ja, men Max toppar McDonalds, men all snabbmat går ganska bra faktiskt. Mm. Så att jag är det, och jag älskar ju läsk också, så att ja. Det är där jag är någonstans. Vilken är favoritläsken? Ja, men light. Så att det är på dagen är Cola Zero och på kvällarna är det Pepsi Max. Mm. Okej, okay, men har du en sån här go-to, om du är sugen på snabbmat, det här där är det du beställer? Ja, jag beställer alltid samma sak. Vad beställer du? Ja, men det är Maxmål på Max och Big Mac & Company på McDonald's. Så jag testar inte de här nya menyerna. Det är ingenting för mig. Jag kan bli tänk om man beställer en ny meny och så är det dåligt. Ja, men du kan inte vara med. Lyssna, du borde testa veganska nuggets. Alltså ostdippen. Det där kan jag inte hålla med om, ostdippen. Men i alla fall veganska nuggets på Max. Max, okej. Okay. Mm. De har bra dipsås på Max. De har inte goda. Riktigt goda dipsås. Hotkrål. Ja, smält cheddarost. Gör vi reklam för olika bolag? Ja, får vi betalt för det här? Eller? Vi har gått ganska långt med det här, jag vet inte. Men vi kan säga att all snabbmat, då, kan vi säga. Ja. Vi favoriserar ingen. Ja, välkomna till dagens pressträff. Jag hoppas den kan bli ganska koncis. Det är med anledning av nya regeringsbeslut kopplade till 34-punktsprogrammet. Mot gängkriminalitet. Det här är det jag tänkte gå igenom. Hyggligt, raskt. Det blir ett beslut som kommer leda till en ännu kraftigare kraftsamling från samhällets sida mot grovt kriminella individer runt om i Sverige. Stopp. Är någon fråga här? Eller ska vi gå direkt på enskilda om ni vill? Ove funderar. Jag hittar inget konkret. Kan du säga någonting konkret? Det är bara instruktioner här. Det här, min familj och vi har vår sommarstuga, och det här är också ett av mina absoluta smultronställen finns i Sverige. Färnebofjärdens nationalpark. Bravo, bravo! Ja, perfekt. Vi är två som är här. Jag älskar att ta en fisketur, spana efter bäver eller sitta en sensommarkväll i släpljus vid älven med fina vänner och god mat. Kanoten uppdragen på en klippa. Att få bästa presenten av mina barn. Att återigen övernatta i något av de fina vindskydden. Och laga mat över öppen eld med torr björkved som ligger bakom vindskyddet och som vi alla får använda.
Jag fattar att jag börjar bli gammal också när jag säger det här. Att det är kul att vara uppe i gryningen. Tjena. Sitter här fredag eftermiddag, förbereder partiledardebatten om några veckor. Funderar ganska mycket över vad vi ska ställa för frågor till Fredrik Reinfeldt, vad debatten ska handla om. Har du idéer om det? Skicka gärna ett mejl eller skriv på min fanpage. Trevlig helg. Människor som känner att deras ekonomiska utveckling inte har varit bra över tid. De hör sina länder tala om ekonomisk framgång och så, men de känner inte alls sig som en del av den här framgången. Jag tror att människor känner en otrygghet i dagens värld som är påtaglig i magen. Vad kommer hända med mig och min familj? Och Trump var den enda som sa att jag har ett annat svar där jag räddar de gamla jobben. Och då röstade folk på det, för de hade sett att det kommer andra nya jobb. Sverige har en annan historisk utveckling. Vi har skapat fler jobb, vi har sjunkande arbetslöshet, vi har haft reallöneökningar i Sverige för vanliga inkomstlägen i 20 år. Det är väldigt få länder som har haft det. Så för vanliga människor i Sverige som har haft en inkomstökning de senaste 20 åren, så alla känner sig inte otrygga. Men då måste jag säga, i den här otrygga världen, vad måste vara viktigaste sätt att motverka Trump eller de här fenomenen? Det måste ju att ge människor trygghet i den här tiden. För folk är oroade. Jag blir galen när jag ser alla reklamannonser som säger att robotarna kommer att sluta hälften av alla jobb om 20 år. Om jag trodde det skulle jag nog också rösta på Trump. Om jag jobbade någonstans där jag trodde att alla mina jobb runt omkring skulle försvinna. Så vi måste på något sätt ge människor en trygghet nu. Och då tycker jag att då måste man också relatera till välfärdssystemet, till våra skyddssystem. Vad händer om man blir av med jobbet? Har man en A-kassa? Finns det ett omställningssystem som gör att jag får en utbildning? De här frågorna tror jag aldrig har varit viktigare än just nu. För om vi inte ger människor den här tryggheten, och vi menar allvar med den här tryggheten för människor, vanligt folk i Sverige, då kommer det att bli så att folk kommer säga, nej, men jag vill inte ha mer frihandel. Jag vill inte ha några robotar. Och då, en av punkterna i mitt nya smart industriprogram handlar om fler robotar i små och medelstora företag. Och jag får applåder från IF Metall, fackförbundet som organiserar dem. Det är bara i Sverige man får applåder för att jobba med robotar i svensk industri. Jag ser en medlemspotential där. Men vi måste vara varsamma om det här. Vi måste fatta att det finns något djupt inne hos människor där människor är osäkra just nu. Och då är våra trygghetssystem faktiskt mer moderna idag än någonsin tidigare. Och de är garanten för att Sverige faktiskt fortsätter vara öppet mot världen. Att vi står för handel och frihandel. Och att vi står för ny teknik. Så här tycker jag, det här tycker jag inte riktigt har förstått och tagit in på allvar vad det som händer i så många länder just nu. Kan du utveckla det lite för oss? Jag tror att svensk skolpolitik behöver en diskussion också om det som fungerar. De lärare som gör väldigt bra jobb, som lyckas med sina elever, de rektorer som har lyckats vända en negativ trend, de andra länder som har presterat väldigt bra i utbildningspolitiken, vi kan lära av dem. Vi kan kopiera, vi kan ta in det i Sverige, göra om det lite grann, att skala upp det så att fler elever får en riktigt bra undervisning. Jag tror att svensk skoldebatt behöver mycket av det. Mer av ordning och reda i skoldebatten så att vi får mer av forskningsbaserad undervisning som vi vet ger resultat. Och då tror jag att det skulle leda till en ganska snabb uppryckning av svensk skola. Vad är det då, undrar vi naturligtvis, som speciellt som gör en lärare eller en rektor eller en skola för den delen till en bra skola? Hur värderar man det? Man måste ju titta på hur det går för eleverna. Hej och välkomna till vår Facebook Live-sändning. Idag har vi med oss Mikael Damberg, närings- och innovationsminister i regeringen, och Anders Ygeman, gruppledare för Socialdemokraterna i riksdagen. Välkomna! Tack! Vi kommer att sända i cirka 20 minuter. Och Mikael Damberg, näringsminister. Du har samma rum som jag hade. Mm? Jättefint rum. Visst var det fint? Ja. Har du bytt tavlor eller? Ja, det har jag faktiskt. Nej, jag förstod det. Jag har hört att när du kör mellan olika alla dina möten under dagarna så sitter du gärna i baksätet och äter lite junk food. Stämmer det? Ja. Få har sett mig utan en läsk också. Så jag är inte ett föredöme när det gäller folkhälsofrågor. Det är inte jag. Det vi har gjort egentligen, förutom det gröna temat, är att vi har jobbat lokalt, fina grönsaker från Gotland, men touch utav Provence. Det är bra om vi använder svenska. Vi kan inte bara laga svensk. Väldigt lokalt. Mm. Lite varm olja, lite för varm nästan. Sen i med kardisen. Ja, det verkar inte helt seriöst det där. Nej, det är inte bra, nej. Har du knappat greppet?
Jag gör ju väldigt avancerat. Bröd och steker det. Men jag tänker där, Mikael, är det inte så också att när man har en sån näring som växer så mycket, som har det är lätt, som vill sluka upp arbetskraft helt enkelt, både nyanlända och unga människor, är det inte väldigt tacksamt som näringsminister att kunna använda näringen? Jo, verkligen. Vad menar du? Så nej, jag menar, kan man inte tänka sig att... Okej, hörni, då har vi det otroligt spännande momentet kvar. Och då kommer vi bjuda fram juryn som får komma fram här nu. Varsågoda. Här har vi lagt på ljudeffekter också. Ja, du är väldigt märker att det är mycket fler folk här. Vem har lagat bäst mat? Är det det gröna laget eller det orange laget? Varsågod och rösta. Det var jäklar vad det är blandat här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det är nog lammet som vinner faktiskt. Det är lammet som vinner. Men det är... Men det är... Gröna på! Gröna på!